Alla coacher har olika kompetenser på skolorna runt om i Sverige på LBS e-sport. Min kunskap är inom Counter-Strike, medan andra coacher har sin kompetens inom League of Legends eller Overwatch. Vi coacher har ett tätt samarbete och försöker alltid göra allt vi kan för att eleverna ska bli så nöjda som möjligt med sitt e-sportande.